aktiekapitalet för att driva just aktiebolag. Och jag vet att det här är många siffror. Det är många reformer som jag räknar upp. Men de gör skillnad på riktigt. Och det är förslag som vi inte bara pratar om, utan som vi också genomför. För att fler ska kunna få ett första jobb. Och för att fler ska kunna ta steget att bli företagare eller att utveckla det företag som man har. En politik som sluter jobbklyftan och som stärker entreprenören. En politik som gynnar både Stockholms innerstad, som Järvafältet, Göteborg, som Gällivare. En politik som gör vårt land starkare imorgon än vad det var igår. Och det här, mina vänner, det är en politik för jobb, för trygghet, för integration. Och det är också en politik för att komma tillbaka till nationaldagen, för en starkare svensk demokrati.